En minut kvar. Okej, det som händer när vi... Fejdar du ner musiken då? Mm. Ta bort grafiken då. Ta bort grafiken så lägger du in... Nej, du... Ska jag ta bort grafiken? Ja, grafiken. Precis. Ja, kör, slänger du ut rätt där också? Så, tack så mycket. Och så lägger du in nysen till låten. Grafik redo. Bra! Går vi från... Och alla foto är redo. Åh, stiligt blås. Har vi vignetten klar? Vilken disk går den på? Ett. Diska ett. Då behöver inte jag göra någonting egentligen. Jag ska gå ner till svart. Nej, jag gör ingenting. Nej. Jag sköter allt. Du ska... Du kommer klippa dig in till... Ja, jag sköter. Eller gör en snabb mix till... Vi gör en snabb mix till... Det är 25 sekunder kvar. Snart uppe på 20 sekunder. Vignetten startar. Den gör ingenting till. Men från vignetten till... Då kommer vignett starta. Och sen efter 9 sekunder så kommer jag räkna ner från 5. Och då kommer Adam starta bandet. Så nu måste Adam höra. Från vignett om... Lycka till. 3, 2, 1, nu. Fejda musiken. Den går inte. Pass på då. Okej, jag sätter nästa mixa till ettan. Ja, Adam, du får med snabbt här nu. 3, 2, 1, nu. Sätter nästa mixa. Mix nu. Snyggt. Grafik in nu. Grafik bort. Pass på fyran. Vad är det för ljud som ligger och slaskar? Fyran nu. Trean nu. Pass på tvåan. Tvåan nu. Pass på ettan. Trean nu. Ettan. Lägg kvar där femman. Ettan nu. Femman nu. Pass på saxofon. Ettan nu. Femman sax. Trean nu. Pass på fyran. Fyran zoomar in och så åker ut lite grann igen. Ettan så åker in. Ettan nu. Fyran nu. Trean nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Trean nu. Tvåan nu. Femman nu. Pass på ettan. Ettan nu. Tvåan. Pass på trumpet igen. Tvåan nu. Trumpet i trean. Femman nu. Ettan nu. Trean nu. Pass på två. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan i området. Tvåan nu. Ja. Pass på fyran nu. Upp ansikte. Ettan nu. Tvåan nu. Trean nu. Ettan nu. Tvåan nu. Trean nu. Femman nu. Har vi ingång på trean nu. Fyran nu. Ettan nu. Ingång på vänster och Rickard. Ingång var med. Pass på. Jag skulle lägga kvar i tvåan, det var snygg. Ja. Grafik in. Finns grafik? Ja. Ingång från Rickard. Sätt innan jag ska ta bort grafiken. Grafik bort. Ja, bra. Pass på. Där är tvåan nu. Bra Paolo. All right. Välkomna allihopa. Lite het va? Kvinnor, män, pass på ettan. Ettan nu. Hon, han, hen, den. Tvåan nu. Vidare hemma då. Hörrni, vi ska ge till ljud. Jag ska bara säga några ord innan vi unleash. Ettan nu. Pass på tvåan. För det första så vill jag stänga av all radioaktiv utrustning. Tvåan nu. Det vill säga allt med radio inom tur. Ja, ettan lite het i ettan alltså. Ettan... Ja, ettan är lite het va? Blues Brothers, ettan nu. Ord. Yes. Pass på tvåan. Tvåan nu. Inte röra på sig. Okej?
Kommer det hjälpa? Pass på fyran sen då. Ettan nu. Blues Brothers. Tvåan. Tvåan nu. Pass på fyran då. Fem, fyra, ett, två. Ettan nu. Tvåan. Tvåan nu. För det är nämligen... Det är en stor ära för mig. Pass på fyra, femman, femman. Blues Brothers! Femman, femman, femman nu. Bra. Pass på fyran då, fyran nu. Mycket bra. Så ligger kvar där, ettan, ettan nu. Tvåan, tvåan nu. Visa då, visa kameran för fan. Ettan nu. Pass på tvåan då igen, på dem. Fyran, fyran nu. Ettan, tvåan, ettan nu, tvåan nu, ettan nu. Vad är det som är? Vad är det för eko? Ja, jag skiter det. Ljudet alltså, Oskar, vad är det för eko? När är låter slut nu eller var det slut för länge sedan? Jag tror att det hänt skedde när... Okej, okay, grafiken, grafiken. Grafik. Ja. Grafiken. Långsam rapp om 5 sekunder ungefär. Grafik bort nu. Trean nu. Långsam rap. Tvåan nu. Ettan. Ettan nu. In på, tvåan. Tvåan nu. Peter Press igen. Pass på ettan. Ettan nu. Det är kvar där vid tvåan. Tvåan. Då blir det sång snart. Tvåan nu. Då blir allihopa. Ettan. Ettan, ettan nu. Pass på tvåan. Tvåan nu. Jävla Adam är för lång så står det framme. Inte du Adam, men den. Ettan nu. Trean. Trean. Trean nu. Kan Adam be Adam flytta på sig? Ettan. Tvåan nu. Ettan. Femman. Femman. Femman nu. Fyran. Fyran. Fyran nu. Ettan. Ettan nu. Tvåan. Tvåan. Tvåan nu. Gå över på Robin. Snyggt. Lås. Håll dem, håll dem. Adam, bort med dig. Ettan, ettan, ettan nu. Trean. Tvåan, tvåan nu. Fast. Han menar inte dig, säg det. Ja, men den här fuckar du. Ettan nu. Trean. Trean nu. Fast på fyran. Fyran, fyran nu. Tvåan. Tvåan, tvåan nu. Femman har... Ettan. Ettan nu. Tvåan nu. Vi måste få bort honom. Ettan, ettan nu. Adam, du får släppa kameran och be... Vet du vem Adam Björklund är? Ettan. Tvåan nu. Skärpa i tvåan. Fyran, fyran nu. Femman, femman nu. Ettan. Ettan nu. Pass på munspel. Tvåan, tvåan nu. Skärpa. Skärpa tvåan. Ettan nu. Ta skärpa i tvåan. Tvåan, tvåan nu. Ettan nu. Ettan. Tvåan nu. Ja. Fyran har kvar. Fyran, fyran nu. Ja. Femman nu. Pek av kören. Pass på ettan. Ettan nu. Fyran, fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Ja, pass på slut. Fyran, fyran nu. Ut med händerna då. Tvåan nu. Femman. Femman nu. Trean nu. Tvåan nu. Fyran, fyran nu. Pass på trean, trean nu. Tvåan, tvåan nu. Pass på ettan, ettan nu. Fyran. Femman, femman, femman nu. Fyran nu. Pass på tvåan, ettan nu. Man vet inte vilket ljud som gäller. Tvåan nu, tvåan nu. Ettan, ettan, ettan nu. Fyran nu. Och ettan nu. Ja, bra, snyggt, snyggt, bra. Kan han få Adam att flytta på sig? Ska jag springa? Ja, vi måste flytta honom. Spring nu, Paolo. Paolo, spring. Lite hej och välkommen. Okej, kom med. Och sen kom och snacka. Inte du, Adam, utan Adam Björklund. En som står i publiken. Ja, oh, nu har vi
Adam, kan du... vad heter du? Oskar, zooma in sakta. Vi har ingen på tvåan nu. Ska du ha grafik? Grafik in nu. Ja, det är bra. Grafik bort nu. Pass på femman. Femman nu. Pass på fyran sen. Fyran. Fyran nu. Tvåan. Skärpa tvåan. Tvåan nu. Ettan nu. Pass på fyran. Fyran nu. Sen femman. Femman nu. Tvåan nu. Munspel. Pass på ettan. Ettan nu. Kom med på munspelet precis. Tvåan. Tvåan nu. Snyggt. Ettan nu. Fyran nu. Solo gitarr höger. Tvåan nu. Solo gitarr höger. Femman nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Mycket bra. Bryr upp det hitåt då. Visa. Så ja. Pianosolo efter detta. Ettan nu. Gå nära fingrar Robert. Fyran, nära fingrar. Fyran nu. Blända. Ja. Bra. Upp ansikte. Ettan nu. Piano. Snyggt. Piano trean nu. Ettan nu. Femman nu. Bra Adam. Pass på ettan. Gitarr vänster. Ettan nu. Gitarr Mikaela ta trean nu. Tvåan nu. Gitarr vänster. Mikaela, gitarr vänster. Ettan nu. Trean nu. Ettan nu. Pass på munspel. Adam, du kan släppa pianot ett tag. Trean nu. Munspel nästa. Pass på tvåan. Tvåan nu. Songbreak från Robin är nästa. Pass på ettan sen. Femman nu. Ettan nu. Pass på sång höger. Tvåan nu. Sång höger nu typ. Pass på ettan nu. Över på sången. Tvåan skärpa. Tvåan nu. Pass på fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Bra att du säger till Adam. Ettan nu. Pass på trombon. Trean nu. Snyggt. Bra. Nästa är saxofon. Pass på ettan nu. Vi ser alla jammar ditåt. Tvåan har något snyggt på gång. Trean nu. Saxofon. Ettan nu. Tvåan Mikis nu. Mikis saxofon. Mikis och saxen. Är den Adam. Ettan nu. Sax. Femman nu. Följ med dig Adam, det är bra, snyggt. Ettan. Trean ligger kvar, ettan nu. Trean nu. Pass på trumpet. Pass på ettan. Ettan nu. Adam, trumpet. Trumpet nu. Trean nu. Pass på ettan. Ettan nu. Adam ligger kvar där. Femman nu. Micke tar nästa trumpet nu. Ettan nu. Pass på nästa trumpet. Fyran nu. Ja, dansa. Ettan nu. Trean nu. Skärpa trean. Ettan nu. Pass på femman. Femman. Skärpa femman. Femman nu. Sång från bägge sångarna. Snyggt Adam. Sång från Alex och Robin. Ettan nu. Tvåan nu. Det ser bra ut hörni. Fyran nu. Ettan nu. Pass på slut. Tvåan nu. Pass på slut. Trean måste. Pass på trean. Ettan nu. Fyran nu.
Tvåan nu. Ettan nu. Alltså, det är så mycket olika ljud. Vilket ljud är rätt? Kör om nästa stolpe en gång. Oklart. Grafiken redo? Ja. Rawhide, börja nu. Ja, grafiken. Grafik bort. Fyran nu. Nej. Tvåan. Ettan nu. Sång från Alex. Tvåan. Pass på när som helst. Nu. Tvåan nu. Fyran nu. Ettan som man sagt in. Ettan nu. Tvåan, tvåan nu. Den. Nej, men vi har den. Ettan nu. Femman nu. Pass på tvåan. Båda tvåan nu kommer de. Tvåan nu. Ettan nu. Sorry Adam. Det är knappen sen. Kör, det är lugnt, kör. Tvåan nu. Rawhide. Ettan nu. Fyran nu. Alex kör nu själv. Mycket bra. Pass på tvåan. Tvåan nu. Pass på ettan. Trean nu. Fyran nu. Tvåan nu. Ettan nu. Femman, det är inget piano just nu, Adam. Pass på Alex Robin. Tvåan nu. Fyran nu. Två i tvåan. Ettan nu. Tvåan nu. Ettan nu. Pass på gitarr vänster. Pass på trean. Trean nu. Skärpa. Gå ner. Ettan nu. Zooma in på gitarren. Trean nu. Pass på. Och så går upp ansikte. Pass på sången. Ettan nu. Tvåan nu. Totalbild ettan var länge sedan. Fyran nu. Två bilder tvåan. Tvåan nu. Pass på lång kö. Ettan. Fyran nu. Ettan. Pass på ettan. Ettan nu. Pass på slut. Skrik rå. Tvåan två bild. Skrik rå. Tvåan. Tvåan nu. Pass på skrik. Ettan nu. Det är så mycket, jag fattar inte det där. Ja. Det gör det. Det gjorde jag fint. Ja. Oskar. K5, allt ljud hörs gånger 3 på Peter Play. Jag hör allting också. Och jag har tagit bort allt onödigt som någonsin existerat på det här bordet. Men felet ligger inte. Okej, okay. Grafiken. Pass på blås. Grafik bort nu. Trean nu. Tvåan nu. Pass på hej. Femman nu. Hej från kören när som är. Ettan nu. Missa den. Tvåan sång. Tvåan nu. Pass på fyran. Fem. Ettan. Det är bra femman håller där. Ettan nu. Fyran nu. Pass på femman nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Ettan nu. Femman nu. Tvåan nu. Ettan nu. Tvåan nu. Pass på femman nu. Ettan nu. Tvåan nu. Pass på fyran. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Ettan nu.
Trean nu. Fyran, fyran nu. Tvåan gör en publiksväng. Tvåan, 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 tvåan nu. Trean. Trean nu. Tajtare där. Tvåan, tvåan nu. Ettan, ettan. Ettan nu. Tvåan, tvåan nu. Fyran, fyran. Fyran nu. Ettan, ettan nu. Tvåan. Fyran, fyran. Tvåan, tvåan nu. Fyran, fyran nu. Ettan nu. Trean, trean, trean nu. Ettan, ettan nu. Tvåan. Trean, trean nu. Fyran, fyran nu. Ettan, tvåan nu, tvåan nu. Ettan, ettan, ettan nu. Pass på slut. Pass på fyran, fyran nu. Trean nu. Tvåan nu. Ettan nu. Bra. Och nu får vi upp en ny person på scen. Vi har presentation innan från Alex. Pass på tvåan då, Alex. Tvåan, tvåan nu. Kommer det spännande saker. Tack så mycket. Adam på väg på piano. Nu kunde ju inte Ray Charles komma. Men vi har våran egen Ray Charles. Pass. Låt oss presentera. Rickard Kärnlund. Pass på ettan. Ettan nu. Var har vi pianot då? Fyra nu. Bra där. Pass på ettan. Ettan nu. Ettan nu. Stor applåd bra. Finns grafik, Robin? Ja, men nu ska vi vänta med grafiken. Kom ihåg den. Tvåan. Trean, trean nu. Oh! Ettan, ettan nu. Fan. Det är bra, kör. Ja, men ljudet. Adam, Adam, var med på pianot, var med på pianot. Femman. Femman nu. Pass på trean. Trean, trean, trean nu. Pass på ettan, ettan nu. Tvåan. Tvåan nu. Ettan, ettan nu. Grafiken. Grafik bort. Pass på femman, femman, femman nu. Pass på ettan, ettan nu. Pass på fyran, fyran. Fyran nu. Trean nu. Ettan, ettan. Ettan nu. Femman, femman nu. Tvåan, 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 tvåan. Trean nu. Ettan nu. Fyran nu. Trean, trean nu. Ettan, ettan, ettan nu. Måste se dansen. Pass på femman och femman som har ut. Femman, femman, femman nu. Så man ser kören där borta. Ettan, ettan, nu. Bra. Fyran nu. Tvåan, tvåan nu. Fortsätt ut, fortsätt ut. Pass på trean, trean, trean nu. Ettan, ettan nu. Fyran. Fyran, fyran nu. Trean nu. Ettan, ettan nu. Ja, vi ligger där dansen. Pass på tvåan, tvåan nu. Ettan, ettan, ettan nu. Så ja. Snyggt. Ja, vi kommer ligga ganska stora bilder nu. Fyran, fyran nu. Tre, tvåan, tvåan, tvåan. Tvåan nu. Ettan, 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 ettan nu. Trean, trean, trean nu. Ettan nu. Måste se vad de dansar. Fyran nu. Lite inåt, ettan, ettan, lite inåt. Femman, femman nu. Trean nu. Pass på slut. Ettan, ettan nu. Fyran nu, fyran nu, ettan nu. Snyggt. Hasse, ja. Jag har hittat felet. Ja. Audio-routern har ballat ur.
Det lät inte bra. Själva huvudenheten sitter uppe i er server. Vi måste starta om den och vi kan inte göra det. Nej, det är bara att köra. Vi kör. Pass på tvåan. Men har vi ljud nu eller dog det? Ja, nu dog det. Nej, tvåan nu. Finns ny grafik? Ettan. Låt nummer 8 går från Ring Sky. Grafik finns. Går ljudet ut till Peter Play? Ja, tre gånger. Ettan nu. Grafik in nu. Grafik bort nu. Trean nu. Pass på sång från Alex. Pass på ettan. Tvåan nu. Ettan nu. Pass på fyran nu. Pass på tvåan. Tvåan nu. Ettan. Ettan nu. Kör refräng, pass på fyran. Fyran nu. Vad händer med tvåan? Tvåan är svart. Ja, han letar. Aha, sorry, tack. Gör om det där. Ettan nu. Tvåan nu. Bra, Palo. Skrämma sådär. Sång då. Och så går du över på sången. Snyggt. Pass på femman. Ja, det är ingen pioner den här. Ettan nu. Fyran nu. Gå upp och visa dem det. Ettan nu. Pass på kör, följt och blås. Sling ettan och sling här. Pass på tvåan nu. Pass på fyran nu. Ettan nu. Femman nu. Tvåan nu. Mickes pianosolo. Adam springer piano. Ettan nu. Femman. Ja, tvåan nu. Det var ett jävla kort pianosolo. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan, ta dubbel på dem. Tvåan nu. Fyran kör. Ettan nu. Pass på munspel. Fyran nu. Tvåan munspel. Kommer två munspel. Ettan åker inåt. Ettan. Tvåan nu. Pass på ettan. Ettan nu. Håll kvar där tvåan. Följ med. Dansa med. Tvåan nu. Okej, backa ut då, Oskar. Ettan backar ut. Tvåan nu. Ettan nu menar jag. Ettan nu. Oskar gitarr. Trean gitarr ner på gitarren. Trean nu. Ettan nu, pass på femman. Pass på sång och femman nu. Enbart sång och trummor. Tvåan är med trummorna också. Ettan nu. Sång och trummor nu. Tvåan. Få med alla tre. Tvåan nu. Pass på femman. Femman nu. Ettan nu. Pass på tvåan. Tvåan. Skärpa tvåan. Tvåan nu. Ettan nu. Pass på fyran. Fyran nu. Pass på slut. Pass på tvåan. Tvåan nu. Trean nu. Ettan nu. Bra där, bra. Hoppas inte ljudet dör innan konserten. Dags för låt nummer 9. Start med blås. Finns det ser bra ut, hörni. Jag tror jag fixat problemet. Jag ballar ju på routern. Ja. Nice. Låt vi ska spela. Tvåan nu. Låt nummer 9, start med blås. Ettan nu. Pass på grafik då. Grafik in nu. Ja. Nu. Bort med grafik. Tvåan nu. Följ med han bara, det här är vackert. Mer blås. Femman nu. Trumpet från Gustav, pass på. Ettan nu. Så tar vi tight på trean nu. Och där har vi ingen ljus. Skärpa. Ettan nu.
Sång från Alex, pass på. Fyran, fyran nu. Nu någonstans. Trean. Ettan nu. Tvåan nu. Pass på tre, pass på femman. Sång mot trumpet. Femman, femman nu. Tvåan nu. Pass på kör mot sång. Ettan, ettan, ettan. Kör mot sång. Ettan nu. Fyran, fyran, fyran nu. Ett, tvåan, tvåan, tvåan nu. Ettan nu. Pass på trumpet mot sång. Pass på trean. Ettan nu. Tvåan nu, tvåan nu. Trean, trean, trean nu. Pass på ettan. Ettan, ettan nu. Adam, du kommer till dig. Gör om det, Adam. Tvåan nu. Pass på femman. Pass på femman, femman nu. Pass på ettan. Ettan nu. Fyran, fyran, fyran nu. Tvåan, tvåan nu. Ettan, ettan nu. Tvåan nu. Fyran, fyran, fyran nu. Ettan, ettan nu. Fast på trean. Sång mot trumpet. Tvåan nu. Fast på trean. Eventuellt taktbyte. Trean, trean nu. Ettan, ettan nu. Tvåan nu. Ettan, ettan, ettan nu. Taktbyte snart igen. Tvåan, tvåan nu. Fyran, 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 fyran nu. Ettan nu. När som helst nu. Tvåan, tvåan, tvåan nu. Som mot blås. Ettan nu. Femman nu. Snyggt! Perfekt, Adam. Trean håller. Ettan, ettan nu. Tvåan, tvåan. Mixa tvåan nu. Sång mot trumpet. Vackert. Sång mot trumpet nu. Mixa klart då, mixa klart. Det är klart. Ja, det var det. Ettan nu. Trean, trean nu. Ska vi mixa tvåan? Tvåan nu. Sång mot trumpet. Ettan nu. Femman, femman nu. Pass på sång mot kör. Tvåan, tvåan nu. Pass på trean, trean, tre. Fyra, ettan, ettan, ettan nu. Fyran, fyran nu. Tvåan, tvåan nu. Ettan nu. Slut med blås och trummor. Trean håller sin bild. Tvåan, tvåan, tvåan nu. Fyran, fyran nu. Femman, femman nu. Trean, trean nu. Fyran nu. Tvåan nu. Trean nu. Ettan nu. Tvåan nu. Och ettan nu. Nu blir det låt nummer 10, Tink, och vi får upp. Hör ni, det går skit. Sandra kommer in. Det går jättebra, nu kommer gästartist. Tvåa, tvåan, tvåan nu. Sandra kommer in från. Ettan, ettan nu. Fyran, fyran nu. Mycket bra. Pass på tvåan. Går ner också. Ettan nu. I låten. Grafik in nu. Grafik in. Den är alltid redo. Kören kommer gå ner. Grafik bort nu. Tvåan, tvåan nu. Ettan nu. Fan, jag skulle lägga kvar. Tvåan, tvåan. Tvåan nu. Ettan nu. Fyran. Femman, femman nu. Ettan, ettan åker inåt. Ettan, ettan nu. Tvåan, tvåan, tvåan. Fyran, fyran nu. Annars blir det jump. Tvåan, tvåan nu. Ettan, ettan nu. Tvåan nu. Fyran, fyran nu. Ettan, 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 ettan nu. Tvåan nu. Ettan nu. Värsen. Tvåan nu.
Fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Ettan nu. Fyran nu. Tvåan nu. Ja, det är bra, du följer med där. Ettan nu. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Ettan åker in. Ettan nu. Trean nu. Ettan nu. Tvåan nu. Ah, sorry Paolo. Fyran. Ettan nu. Fyran nu. Håll den där tvåan. Tvåan. Ettan nu. Tvåan nu. Ettan nu. Trean nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Trean nu. Ettan nu. Och då blir det presentation av bandet. Paolo tar trummor. Kommer vi ihåg presentationen? Paolo trummor, Mickis bas. Paolo börjar på trummorna igen. Så vi ligger kvar i ettan här. Lyssna på vad han säger. Paolo trummor, Mickis bas. Robert, Anton, gitarr. Gitarr höger. Jag fick. Nej. Han är helt otrolig. Jo. Okej, tvåan nu. Eller hur? Pass på ettan. Ja, nu kommer fusklappen fram. Så det ut som. Det är ju faktiskt så att vi har kommit till våra sista låt. Oj, det får gå 35 minuter. Det är helt otroligt vad tiden går fort när man har roligt. Men jag skulle vilja passa på. Pass på ettan nu. Det har varit otroligt kul. Jag vill bara presentera bandet. Passa tvåan. Hallå trummor. Det är så många så att jag måste ha. Tvåan, vad gör den? Han ska åka upp på honom. Vi kan börja med... Pass på tvåan då. Tvåan nu. Mickis bas. Ettan nu. Två. Sen trean. Alexander trean nu. Gitarr, Robert och Paolo. Varsin gitarr. Ettan nu. Paolo, gitarr höger. Gitarr. Anton, Gustav. Tvåan. Skärpa, tvåan nu. Keyboard, Adam. Ettan nu. På min högra sida, Oskar! Oskar gitarr, har vi någon på gitarren på Oskar? Det har vi inte, det var ju synd på honom. Trean, fyran. Tvåan nu. Jaha. Ettan nu. Zacharias Lindberg! Femman nu. Mickis trumpet. Ettan nu. Mickis hela blås. Fyra, pass på trean där då. Fan, vi missar en. Blåssektion. Trumpet! Kören Robert. Trean nu. Emily Paolo. Vad sa han? Han ligger där. Det ligger här. Saxofon, Niklas Galin. Ja, det är bra Adam. Kören Robert. Jag ligger kvar här. Vi säger på den. Sen har vi Paolo, ta din flickvän nu. Vart är Emily? Robert, kommer du åt Emily? Robert, du är Emily. Fyran nu. Ja, bra där. Ettan nu. Våran kör. Fyran. Kören. Fyran nu. Sara Hedman. Pass på ettan. Ettan nu. Men det är ju inte alla som krävs. Det är ju bara de här som krävs. Tvåan nu. Ljudtekniker Harald Gagge. Ettan nu. Vi har monitor Ludvig Larsson. Ljus, längst upp, Sebastian Dort. Tvåan, tight på Alexander. Tvåan nu. Direkt mix, Oskar Hante Nilsson, Cecilia Johansson. Stora applåder. Ska han rabbala eller? Ja, man kör. Vår Anna Fisch. Han sa inte mitt namn. Angelica Larsson. Det sista. En stor applåd. Ettan nu. Tvåan tight. Självklart. Våra gästartister, Sandra Enlund, Mika Kjellund, tack så mycket. Tvåan nu. Min bror, yay. Ettan nu. Alexander Norman. Sista låten då, Yellow's Rock. Rock. Så, han sa bara de som tittade hemma, så sa han bara ljudteknikerna. Varsågod hatten, det var kul att ni fick nämnas. Nu kör vi då. Jag tyckte det var bra. Grafiken.
Grafik bort, pass på tvåan. Tvåan nu. Pass på trean. Trean, ettan nu. Trean nu. Pass på tvåan nu. Ettan nu. Fyran nu. Pass på Robin. Ettan nu. Tvåan nu. Fan, det ska vi ta dem bort. Femman nu. Ettan nu. Tvåan nu. Gitarrsolo Anton höger. Trean nu. Ah, sorry. Fyran nu. Ettan nu. Vi ser ingenting där. Piano efter detta. Fyran ansikte, fyrarna. Fyran nu. Pass på piano. Ja, det var pianot. Ettan nu. Piano publik. Piano kommer nu. Femman nu. Trean. Ettan nu. Trean nu. Pass på ettan. Ettan nu. Pass på full fart. Det blir full fart. Tvåan nu. Ettan nu. Tvåan nu. Pass på ettan nu. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Trean. Ettan nu. Trean nu. Pass på ettan nu. Fyran nu. Tvåan nu. Ettan. Solo saxofon. Ettan nu. Trean nu. Snyggt. Var med på gitarr vänster. Ettan nu. Pass på gitarr tvåan, vänster. Tvåan nu. Ah, sorry Paolo. Ettan nu. Gitarr vänster. Trean nu. Hörs ju ingenting. Ettan nu. Pass på tvåan. Pass på Robin. Trean nu. Pass på tvåan. Tvåan nu. Ettan nu. Fyran. Femman nu. Tvåan nu. Nej, det är backfokus i den där. Ettan nu. Pass på munspel. Tvåan nu. Dansa Paolo. Ettan nu. Fyran nu. Tvåan nu. Pass på ettan. Ettan. Åk in lite ettan nu. Snyggt hörni. Tvåan nu. Fyran. Trean nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Ettan nu. Tvåan nu. Trean nu. Fyran nu. Tvåan nu. Ettan nu. Trean nu. Fyran nu. Tvåan nu. Ettan. Jaha, det. Fyran nu. Ettan nu. Då är det ett låtsas. Vänta på nu! Kommer de låtsas gå? Var det där sista låten? Ja, det är ett extra. Adams kamera är död. Är femman död? Rejäl bakfokus. Kolla fokusringen. Makroringen. Kolla, ja, vi ligger kvar i helbilden, så ser vad som händer. Oskar, zooma sakta utåt. Väldigt sakta. Fint. Tvåan. Nej, vi ligger kvar i. Vi kan stanna där, Oskar. Är Adam tillbaka eller? Det verkar som att... Vilken publik? Vill ni höra mig då? Tvåan går in där. Tvåan nu. Pass på ettan. Robin sjunger. Ettan nu. Har vi någon grafik? Ja. Grafik in. Adam, det ser bra ut.
Grafik bort nu. Kör svarar Alex mot kör. Tvåa nu. Robin mot kör. Den så. Ettan nu. Fyran nu. Tvåan nu. Trean nu. Blås och munspel. Fast på tvåan nu. Ettan nu. Trean nu. Pass på att stoppa musiken. Tvåan nu. Ettan. Pass på ettan. Ettan nu. Vart har vi gitarrsolo? Fyra nu. De är på piano efter detta. Adam är med. Pass på ettan. Ettan nu. Piano. Femman nu. Han spelar inte. Ja, det är fel synt. Gå upp på den andra, Adam. Det är synten där borta. Fyra nu. Pass på ettan. Ettan. Sen är det kören efter detta. Ettan nu. Hel kör. Fyran har vi kören. Har vi någon gitarr där? Mickes. Trean nu. Fyran håller kören. Har de kastat om ordningen igen eller? Ja. Ja, det är bra. Gå upp ansiktet där. Ettan nu. Pass på kör. Pass på kör i fyran. Fyran nu. Adams karadet. Ja, vi... Ensam sångare vänster. Ensam kör vänster. Ettan nu. Kör vänster. Trean. Fyran. Ja. Förlåt. Kör mitt. Fyran nu. Bra. Bra. Kör mitten. Pass på kör höger. Pass på ettan. Kapa inte huvudet. Ettan. Efter ettan nu. Trummor solo. Och fyran nu. Adam är tillbaka. Trummor solo. Pass på ettan. Adam trummor. Ettan nu. Tvåan nu. Adam kommer till trummorna snart. Han på väg. Efter detta blir bas. Det blir inte till ettan. Bas efter detta. Femman nu. Ja, bra. Pass på bas. Det är oskärpa. Ettan nu. Bas. Nej, det är synt. Ja, tvåan nu. Ja. Ettan nu. Pass på sång mot kör. Fyran är snygg. Pass på fyran. Tvåan nu. Sång mot kör. Fyran nu. Ettan nu. Fyran är för tajt. Fyran. Pass på alltihopa. Tvåan nu. Pass på ettan. Ettan nu. Trean nu. Fyran nu. Är det ingen som kan ta på ettan nu. Tvåan nu. Trean har någon snygg på gång. Trean nu. Ettan nu. Pass på tvåan. Tvåan nu. Ettan nu. Lås. Trean nu. Och så panna över. Ettan nu. Tvåan nu. Ettan nu. Kan inte Adam få med publik? Trean nu. Pass på ettan. Fyran nu. Pass på trumpet. Ettan nu. Trumpet i trean. Trean nu. Tvåan nu. Ettan nu. Femman. Nej. Tvåan. Fyran nu. Tvåan nu. Ettan nu. Tvåan nu. Ettan nu. Tvåan nu. Fyran nu. Pass på gitarrsolo kören. Trean nu. Tvåan nu. Pass på ettan. Ettan nu. Ja,
Adam så snygg. Palo, Empa. Tvåa nu. Piano efter detta. Pass på ettan. Ettan nu. Fyran nu. Piano. Ettan nu. All. Bra, Palo. Femman nu. Efter detta kör vi munspel. Trean nu. Ettan. Femman nu. Ettan nu. Tvåan nu. Allting dör utom munspelet. Pass på ettan. Ettan nu. Femman. Nej, det är tvåan nu. Femman nu. Ja. Tvåan nu. Ettan nu. Trean nu. Fyran nu. Tvåan nu. Adam. Trean nu. Femman nu. Ettan nu. Bra. Eftertext är då. Säg till när vi kör. På diskett. Ska jag köra diskett på en gång eller? Mixa till diskett när jag säger till. Tack så mycket. Är de klara eller? Ja, mixa disket. Publikjuret kan ligga kvar lite grann. Mixet nu. Jag ska tacka TV. Så tackar jag då nu. Ja. Hans Montelius och TV-folket. Och vi är hemskt mycket om ursäkt att jag glömde det. Så ja. Bra att du inte mixar där. Ja, efter text redo. Okej, mix disket nu. Och självklart tackar vi er för att ni kom hit och lyssnade. Ja, då gör det. Nästa av allt. Ja, pass på mix till svart, fate och black. Finns det och ni är med i där också. KFM är med också. Säg till. Och så mixar vi till svart. Börja mixa nu. Och svart. Och vi är ute. Sen går vi hem. Bra jobbat hörni. Det här var 1000 gånger bättre än repet kan jag säga. Vi ska bara se hur det blev på inspelningen sen då, med ljud och alltihopa ifall det blev 3 gånger där också. Bra allihopa, bra K5. Vi ber om ursäkt från K5. Ja, det är lugnt. Tekniskt strul är jävligt. Ja, shit happens.